Hallå, welcome to new vlog. Och till en flyttvlogg. Det är flyttvlogg. Man bara, är inte det ni har gjort hela tiden? Nu ska jag hämta nycklarna till lägenheten i Dolly's Hill. Ska vi stå? Hoppas vi får nycklarna. Ja, det hoppas vi. Ja. Sen ska vi till Ikea. Det är aldrig fokus på mig. Det är bara i mig. Ja, häng med. Och sen Ikea. Ja. Ja. Nej, jag ska... Nu har jag fått nycklarna. Men det finns ingenting i lägenheten. Nej. Alltså det finns inte stekpannor, glas, tallrikar. Nu ska du komma och lämna det, eller hur? Ja, men vi måste köpa typ täcken, påslakan, galgar, ja. Lådor. Men vi kör budget-style. Budget, allt billigast och mycket. Mm, det är bra. Nu ska vi till Ikea. Vi kommer filma läggan sen när vi... Ja. Har fixat lite. Men det känns bra i alla fall. Jag känner mig som en tickalumma. Jag är så jäkla hungrig. Jag med. Vi har inte ätit någon frukost. Så det första blir lunch. Mm. Yay. Okej. Okay, de serverar fortfarande bara så här English breakfast. Oh my god. Så, de serverar fortfarande bara engelsk frukost. Ja, så att vi väntar en kvart tills de börjar servera lunch. För vi är så hungrig. Jag med. Men vi vill inte ha någon jävla bönor och... Så nu chillar vi lite här. Okej, jag har fått in min mat. Eller fått in, man var okej. Men det ser inte alls gott ut. Ja, man badar den ju själv väl? Ja. Taggad? Ja! Nu ska jag dricka kaffe. Sen börjar shoppingen. Ja. Den långa vandringen. Se. Se. Det här var jättegod. Jag känner mig väldigt vuxen. Ja. Nu har vi tagit sängsaker. Mm. Samma som i Beth & Louise. Yes. Warm. Jag tog det billigaste av allt. Yes. Och även vinglas. Video. Så, prioritering. Oj, lite växter kanske. Nästa den då. Då kommer jag ju spåra. Nej, det var jättebra. Nu ska vi... Galgar och lådor. Och ljuslinga. Och ljuslinga. Det är också prio. Yes. Roligast att köpa... Det här vill jag verkligen köpa det fulaste av det fulaste. Och... Är du taggad? Och nu är det något event här som folk står i kö till. Weird. Lever för era vloggar, så mysiga. Vem? Sandra. Oh, nu blir det reklam här. Tack Sandra. Yay! Men inte så dyrt, alltså för allt det här blev det... 112 punt. 115 punt. Typ 1 och 3. Och nu ska vi... Kolla här. Eller hur? Ja. Nu ska vi köpa bilar. Nej. Nu köper vi svenskt godis. Ja, det var skitdåligt också. Ja, dåligt utbud, men... Vi ska ha såna här. Många. Nu har vi på bädda sängen. Jag och Alba köpte en filt. Men kolla vad nice sängen blev. Wow. Vi köpte även såna här lådor. Man kan ha kläder i. Yay! Nu visar vi här. Vi har inte hämtat våra väskor än, men här har vi snott en kläd. Vad heter det då? Man hänger tvätt på. Vi vet inte om det var vår. Okej, så kommer man in här. Så går man till höger. Så har vi toan. Väldigt fräsch. Pappa, Alba har glömt stänga toalocket.
sjukt stort handfat, men den är jättefräsch. Oj. Oj. Ja, och sen en sån här. Det är nice. Den går man ut. Och så har vi säng. Nybäddad. Så köpte vi en ljuslinga. Och ljuslinga. Och ljuslinga. Det är också prio. Garderob. Här ska vi ha kläder. Det har vi inte. Nej, vi har en tom. matbord. Skräp. Där går man ut i garden. Och här i köket. Och då har vi ugn, vi har tvättmaskin, vi har diskmaskin, handfat, jag skojar, kyl. Mm. Och så här är en liten, och vill ni se garden eller? Jäkligt, det här är, hela den här är vår. Ja, nu ska vi åka till Bethnal Green och hämta våra väskor. Tagga. Nej, otaggad som fan. Du bara stannar här. This is our home. Jag har lite lite kläder i mamma. Hjälp. Åh, det gick. Åh, fy fan. Blivning. Ja, frågan är hur fan ska få ihop den här alltså. Nu har vi varit och handlat massa mat. Och så fick vi här från vår landlord massa... massa grejer. Ja. Inga stekspadar dock. Nej. Det kan man nog köpa på en butik. Så nu ska vi köra en disk här för att vi... tänta. Här kan vi göra pasta. Kanske vi ska fylla den helt. Så när jag sätter diskmaskinen. Vi har i alla fall köpt massa god mat. Och sen ska vi packa upp och bara mysa. Nice. Yay. Det fanns roliga gardiner. Mm. Nu känns det ännu bättre. Och en spegel. Ja, vi håller på och... Du behöver inte sopa alla mänklar. Och vi gör lite pizza. Oj. Och vi dricker... prosecco. Mm. Vi packar upp. Mm. Heja. Det går bra. Ja, det är förutom att vi har ingen plats i jackorna. Nej. Det här är liksom... mina ligger där. Alltså, här har jag alla mina jackor. Frågan är om man kan köpa galgar och sätta upp själv. Eller en sån här pinne som det hänger man helligt. Ja, vi får se om vi hittar det. Så. Ja. Det hade ju varit bedröm med galgar. Verkligen. Eller... vi har ju galgar i alla fall. Ja, men vad heter det? Ja, klädställning. Den här också utan svett. Ja, vi ses... gud vad läskigt. Jag har mössa igen, jag skäms. Djurgården är svenska mästare i fotboll 2019! Oh my god. Fan, vi ska fira, va? Du är ju både innerst inne. Jag är ingenting. Men, just det. Mm. Tack för att ni kollade på vår flyktvlogg. Vi kanske ska visa, eller fast de har ju fan sett det. Ja, alltså det enda vi gjort är att fylla garderoben. Ah. Och det där hörnet. Ja. Ah. Ah. Nu ska vi till stan, men vi ska väl filma en vlogg idag också. Ja, vi börjar nu vlogg nu. Så folk bara, ingen bryr sig. Folk bara, gud vad ni leker att ni är influencers. Men vi trivs skitbra. Ja, verkligen. Vi har sovit här första natten nu och... startat en tvättmaskin. Ja. Diskmaskinen får vi inte igång. Nu! Undrar om jag måste byta minneskort. Ja, nu börjar minneskort. Men nu ska vi starta en ny vlogg också. Hejdå!